håll och allt känns hämtat från naturen och så inspirerande. Och det här är Kosamo-delegationen som har tillbringat några dagar här i bygden och varit med om turbulenta upplevelser, vad jag förstår. Och det känns väldigt inspirerande att få mötas och få utbyta med tankarna och lära oss värdefulla saker av varandra. Så inspirerande. Och stort tack än en gång för den här kvällen. Jag tänkte i alla fall, vi har ju varit på lite rundvandring här i verket, som ni förstår också. Och jag tänkte överlämna vår katalog som ett litet minne. Nu har vi ju varit lite presentutdelningar tidigare här. Så det här är i alla fall ett minne från den utställning som jag har sett här idag. Varsågod. Så, och varmt tack. Tack så mycket. Om ni har tid, Kari, gå byta till om ni har tid. Exempel. Gå extra. Extra, ja, extra. Och under tiden som han gör sig i ordning för det så tänkte jag att ge en liten överraskning. Därför att nu på tisdag kommer Jan Hjörvar i visa till de övergivna platser. Mycket intressant föreläsning som jag gärna vill bjuda er in till. Och är det så att ni känner er sugna på det här och går ut här så småningom så bjuder jag på 25% rabatt. 60 kronor för biljett om ni idag köper en biljett till Jan Hjörvars föreläsning på tisdag den 19 juni klockan 19. Mycket intressant. Varsågod! Det var Kari Alajola som spelade, men ni hörde ju en flicka sjunga. Hon heter ju Jana Link. Och det var ju meningen att hon skulle ha med en vän, men det gick ju inte. Hon hade inte hand istället. Men det kan ju vara. ställa någon fråga till honom så vill han gärna svara. Jos teillä on jäänyt jotain mieleen elokuvaa ja haluatte kysyä, niin olette paikalla. Hyviin kysymyksiin vastataan. Använder du fortfarande fotografisk film, kemisk film?
Käytätkö sinä tavallisesti viiniä? Joo, minä käytän edelleen viiniä. Mä oon siitä harvinainen, että keskittynyt nykiin. Mä käytän hauskannasti viiniä. Mä oon yksi harvinaisuus Suomessa ja koko Euroopassa. Mä käytän vain viiniä edelleen. Asia, että han ska använda filmen tills han blir preparat. Ja han är en av de få i hela världen som använder kanondags. Ja, vad är det kanondags? Film. Haluan istua mieluummin metsässä kannon päässä, kun siellä tietokoneen ääressä pitkiä eikä mieluummin metsässä tehdä viiniä, että teistä tietokoneen ääressä. Han sitter hellre i skogen på stumpen och ser vad som händer kring honom. Han sitter bredvid datorn och försöker få fram riktiga bilder. Ja, varsågod. Den här kylran, jag förstår att jag kan prata högt. Ja. Men det måste vara hårt för dig, men hur klarar sig kamerorna? Jag har ingen meddelande med dig för du väljer, men kamerorna, hur klarar sig de? Vad är det som kallas för att fotografera dig? Tämä kysyy, että miten sun välineettissä kamerissa, että on vielä Ammattilaiskamera kyllä kestää, mutta hyväksy myöskin sen, että kerran 3 vuodessa pitää laittaa huoltoon ja käydä terveellisesti läpi. Han säger att de här kamerorna som är gjorda för yrkesmän, de håller kring mellan 3 års mellanrum måste man liksom ha service. Tämä vanha viinitekniikka kestää paljon paremmin, se on paljon vähemmän kosteudelle altista elektroniikkaa, se on paljon varmempaa talousnäytöstä. Det är för att använda filmen är just att det finns inte någon elektronik inne i kameran som kan få skada för fukten när det är kallt. Det var en bild på en nattskärra. Det har jag aldrig sett någon i Sverige. Det är en av mina nightjar. Det är en av mina favoritfåglar. Jag vet inte vad den heter på finska. och jag har heller aldrig sett någon i Skottland där jag bor nu. Men är de vanliga i Finland? Jag frågar. Det är en favoritfågel. Ja, det är de där som grå som sover på marken och bara flyger i skymningen. En stor man. Ja, det blir med en stor mun på det. Nej, ja. så väldigt bra. Det är viktigt att det är där. Nightjar. Nu är det så. Samma form som en skala fast större och samma färg som en morkulla. Och sen har den en bred mun och flyger i skymningen. Ja, Sitten ledään menee. Joo, on se tavallinen suosi. Kuulee Suomea, ei Kuusamossa, mutta Etelä-Suomessa kuvaamassa. Se ei olisi pohjoisessa lentää, kun oli valossa yössä, kun on 10 yössä lentää. Sitä on täällä Etelä-Suomessa täälläkin ajoita vaunuja, niin oli paljon metsiä, jossa varmasti on kehtää. Det finns ju mycket i södra Finland, men i norra Finland fattas det för att den flyger när det är mörkt. Och vi har alldeles för mycket ljus. Och nätterna att det klarar sig inte där. Karulle näyttöpankalla on meidän Rassella alueella, joka menee keskiyöllä Karulle näyttöpankalle. Siellä kuulee sen rupin hyvin. Han säger att om du far nu till stället där det växer tall. Han säger att det finns också. Det är fel på Skottland. Se iso suu, se lentää. Kuvaa, sen takia suu on iso. Det är finns sådana språk också. Ja, men om ni inte har några fler frågor, då tackar vi för oss och tackar att ni kom hit. Tack.